Tjena, det är jag som är Charlie Batman. Välkommen till min vlogg. Det här är min vlogg. Det här är min vlogg. Det här är min vlogg. Och nu så börjar vi den om. 3, 2, 1. Och så, idag så har jag tänkt, jag vet inte. Visst vad det är bra nyheter. Jag vet inte vad den här vlogg nummer 3 ska handla om. 7 prenumeranter. En utav alla. Jag känner alla prenumeranter förutom en. Och det var 7:e. Jag tänker nog göra en speciell video. Det här ska vara speciella videor. För att vi har 7 prenumeranter. Och när vi har 10 kommer jag göra en till sån här. Hej då! Ja, jag är glad att vi har 7 prenumeranter. Och det hjälper oss verkligen att... Ja. Det hjälper oss verkligen att få mer prenumeranter. Och dela gärna våra videos med fler personer. Det här kommer nog vara en till tack-video. Men jag älskar verkligen att vi börjar bli kända. Våra videos har äntligen kommit, börjat komma till rekommenderat. Och det är bra för att vi har äntligen nog med prenumeranter. Och jag vill jättegärna tacka er som har prenumererat. Och det var allt jag ville säga. Men en till tack video. Hej då. Prenumerera på Vimelol. Lödso /it. Nästa 97 special. Tack till Vimelol som gör så att jag kan spela in denna video för er alla. Så ha en bra dag. Prenumerera också på Charlie Batman. Det är våra kanaler på Lolberg. Hej då.